Brianna, det är hon som brukar läsa Bibeln på lördagar när vi ber, när vi samlas och ber. Varsågod. Därför att Herren, min Gud, hjälper mig ska jag inte bli förskräckt. Jag har gjort min panna hård för att kunna göra hans vilja. Och jag vet att jag ska segra. Han som ger mig rättvisa är nära. Vem vågar strida mot mig nu? Var finns mina fiender? Låt dem träda fram. Herren Gud är för mig. Vem ska kunna säga att jag är skyldig? Alla mina fiender skingras framför mig. Som malätna kläder faller sönder. Vilka bland er fruktar Herren och lyder hans tjänare? Om någon vandrar i mörker utan att det minsta ljus, låt honom då lita på Herren och stödja sig på sin Gud. Men ni som bor i ett eget ljus och värmer er vid egen eld istället för vid Guds, kommer att få mycket bekymmer. Tack så mycket. Visst är hon läsa Bibeln bra? Ja, så du kan gå ner. Tack så mycket. Book of Isaiah. For the Lord God helps me, therefore I have not been ashamed or humiliated. Therefore I have made my face like flint, and I know that I shall not be put to shame. He who declares me in the right is near. Who will contend with me? Let us stand up to each other. Who is my adversary? Let him approach me. In fact, the Lord God helps me. Who is he who condemns me? Indeed, they will all wear out like a garment. The moth will eat them. Who is among you who fears the Lord, who obeys the voice of his servant, yet who walks in darkness and has no light? Let him trust and be confident in the name of the Lord, and let him rely on his God. Listen carefully, all you who kindle your own fire, who surround yourselves with torches, walk by the light of your fire, and among the torches that you have set ablaze, but this will have from my hand. You will lie down in a torment. Goodness. Två saker. Så länge Gud hjälper dig, du kommer inte skämmas. Så Gud är med dig, du kommer inte skämmas. Amen, folket. Amen. Nu, ja, kan alla ministries vara teamet från Stockholm komma fram. Ta plats innan vi går vidare med dans, lovsångteamet förbereda sig här fram. Vi passar på och välkomna våra gäster ikväll. Har vi folk från Nordamerika här? Inte. Har vi folk från södra Amerika? Nej. Har vi folk vart från har vi folk från Australien? Nej. Har vi folk från Asien, man säger så, Asia. Ja. Ja. Inte. Oj. Har vi... Vänta lite. Vad sa du, Seppo? Va? Finlandia! Ja! Jag kom på då vi tar Europa. Har vi folk från Europa? Om du vet att du är från Europa, du får styr upp. Stör upp om du vet att du är
från Europa, Finland, Norge, Sweden, Sverige. Och bra applåd, ni är välkomna hit. Ja, bra. Har vi folk från Afrika? Finns folk från Afrika som är gärna? Ja, ni får stå upp också. Ja, våra gudar Gud, vi har folk. Oj, ni kom också. Välkommen. Ja. De brukar ha bön också här nere i källaren. De visste inte exakt från militria sådär. Ja. Men jag är så glad att ni är här. Välkommen. Applåd från folket från militria. Etiopia. Och sen vi har från Burundi, från Rwanda, från Uganda. Finns med från Kongo, eller hur, pastor Christian Kanda. Vi har Zambia. Exakt. Ni är välkomna hit och ni kommer att bli välsignade. Nu, välkommen. Ja, precis. Amen. Må Gud vara prisad. Jag tänkte liksom göra en kort presentation innan ni funderar på vilka är de där som står på scenen. Vi heter Allan för väckelse. Och vi har ju faktiskt startat här i Härnösand, alltså vi började i Härnösand, i den gamla pingstkyrkan i centrum som det var. Storgata tror jag, precis. Men nu har vi liksom, vi befinner oss i Stockholm. Vi åker liksom runt och predikar och lovsjunga Gud. Vi ger utrymme till folk att kunna liksom möta Gud. Och vi är så tacksamma att vara här idag. Tack för inbjudan och jag hoppas att ni kommer liksom glädja med oss. Hoppas att Gud finns här mitt ibland oss. Vi känner en del ansikte och kanske ni känner också igen oss. Vi har vuxit, vi har gift oss, vi har fått barn. Men vi är så glada att vara tillbaka i Härnösand, den mysigaste staden som finns. Bra. En sekund bara. Mamma Beatrice, kan du stå upp bara? En sekund. Hon har gjort stort att vara en stöd till den här gruppen. Det vet jag och det är sant. Gud välsigna dig, mamma Beatrice. Försök. Så varsågod. Ja. Halleluja. Vi är tacksamma och att vara här. Vi ska lovsjunga tillsammans. Amen. Vi har mikrofoner, vi står framför er, men den här är en stund som vi ska prisa Gud tillsammans. Amen. Jag vill att vi alla ska känna sig inkluderade. Vi kommer köra låtar som alla kan. Vissa kan vi inte, men det enda som vi har gemensamt är att Gud är här. Amen. Jag ska läsa några verser innan vi sjunger. Sen kan jag be er, om det inte är svårt för er, ni får gärna ställa er upp och så komma fram, för det är lite tomt här, ni sitter lite längre bort. Det skulle vara bra om vi alla är samlade på den här främre raden. Amen. Jag ska läsa från Psaltaren kapitel 33. Jag ska läsa några verser. 33 verset säger så här: jubla i Herren, ni rättfärdiga, för det hör till rättsinniga att prisa honom. Vers 22 säger att vi ska prisa Herren med lira, vi ska sjunga lovsång till honom med tillsträngda harpa. Och vers 23 säger så här: att vi ska sjunga en ny lovsång för honom, vi ska spela ljuvlig och ropa av glädje. Amen. Jag vill att den här lovsångstillfällen eller stunden ska vara en stund där du ska sjunga en ny lovsång till Herren den här kvällen. Amen. För att när vi prisar Herren så vet vi och vi är säkra till 100% att den här, han är här
För det har han sagt att när vi är två eller tre, när vi är samlade och vi är eniga, så har han lovat att han kommer alltid vara mitt ibland oss. Så jag ber att den här stunden ska vara en stund där du ska känna Guds härlighet och... Amen. Sen så står också i kapitel 34, vers 2, att jag vill alltid prisa Herren, ständigt ha en lovsång till honom på mina läppar. Jag ber att den här kvällen, från och med idag och alla dagar av ditt liv, att du ska ha en lovsång till Herren på dina läppar. Från när du vaknar tills när du går och lägger dig. Amen. Sen så ses i vers 4 så står att vi ska lova Herren med mig. Och låt oss tillsammans upp på hans namn. Halleluja. Så jag vill att tillsammans den här kvällen, den här stunden, när vi ska upp på hans namn, när vi ska lyfta hans namn upp, vi ska prisa honom. Det spelar ingen roll vad vi har, det spelar ingen roll vad vi går igenom. Men när vi bara bestämmer oss för att lyfta blicken mot Jesus, så är han beredd och han kommer möta våra behov. Vi har liksom olika behov här, men det enda saken jag vet är att när vi lyfter blicken mot Herren, så bemöter han oss precis som vi är med allt vi kommer med. Halleluja. Så bara lyfta dina blicken mot Herren, så vet jag att han kommer bemöta dig. Han kommer ju komma just där du är. Herre, vi tackar dig och prisar dig. Vi står framför den här kvällen, och det enda vi vill, det enda vi ska göra, vi kommer lyfta ditt namn, vi kommer prisa dig, Herre. Vi tackar dig för att du är här, och vi tackar dig för att du vill bemöta oss, Herre. Herre, vi kommer till dig med allt vi har, vi kommer till dig kanske med våra bekymmer, Herre. För när vi lyfter våra blickar mot dig, Herre, då kommer det vår hjälp, Jesus. Tack för att du är beredd att bemöta oss. Tack för att du är beredd att ta emot våra lovsång, Jesus. Jag ber i Jesu namn att du ska komma och vara mitt bland oss. Och du har lovat oss att när vi är samlade två eller tre i ditt namn, så kommer du vara mitt bland oss, Jesus. Herre, jag tackar dig för våra vänner som är här, som är beredda att prisa dig, lov och sjunga dig, Jesus. Jag ber att den heliga ande ska komma och leda oss. Jag ber att heliga ande ska komma och ta kontroll. Jag ber att heliga ande ska komma och ta över allting, Jesus. Jesus. Heliga ande, kom och ta kontroll. Heliga ande, kom och leda oss. Herre, jag ber dig för våra vänner som är här. För det är du som vet, och du vet vad vi går igenom, du vet vad vi ber för. Men när vi ber så lyssnar du, Herre. När vi ber så lyssnar du. Tack Jesus. Tack Jesus. Tack Jesus. Tack för att du är här. Tack för din närvaro, Jesus. Tack för att du är här mitt ibland oss. Halleluja. Tack Jesus. Vi är din prisa dig, Jesus. Thank you.
in i språket. Med sammanfattning av låten handlar om att det finns inga ljud som är som bara ljud. Amen. Det finns inga mäktigare ljud än bara ljud. Det är bara han som är var att prisa. Amen. Ni får hänga med. Jag hoppas att några av er kan i swahili så att vi kommer här tillsammans. Amen. Om det går att få lite volym. I'm not afraid.
oss att vi är redan välsignade. Tack för våra första predikant Christian Mork som kommer fram. Invinda honom, Herre. Jag vet att han ska prata om levande ut. Välsigna oss i Jesu Kristus namn, jag ber och tackar dig. Folket säger amen. Ja, du är välkommen våra föreståndare. Du får beskriva mer om dig, om du vill. Tack så mycket. Så där. Tack så mycket, Jemima. Tack så mycket för att du har tagit initiativ till den här konferensen och för att vi får samlas här idag. Tack också till Alarm för väckelse som är här. Vi är så glada att ni är här och hälsar på och delar er glädje tillsammans med oss. Eller är vi det? Ja. Ja, det är vi. Vi är verkligen glada för er. Tack för att ni kommer hit. Jag heter som sagt Christian Mölk och jag är pastor och föreståndare i församlingen här i Härnösand. Och har varit här i 6 år ungefär. Innan dess var jag föreståndare i församlingen i Timrå också. Man kan väl säga att lite så här temat för den här dagen är ju att många människor har det svårt, deprimerade och är i olika utsatta lägen. Men vi har en Gud som kan hjälpa oss och som vi behöver sätta vårt hopp till. Och vi kommer på lite olika sätt bemöta det temat som ni hittar då i Jesaja kapitel 50. Jag kommer att inleda med att predika om att vi människor har ett ansvar att hjälpa varandra. För att om vi bara sjunger lovsång och bryr oss om Gud, det ska vi göra. Men om vi bara gör det och struntar i våra medmänniskor som har det svårt, då blir våran lovsång falsk. Och då tar inte Gud emot den lovsången. Så det måste hänga ihop. Att vi lovsjunger och prisar Gud av hela vårt hjärta, att vi gläds i Herren och prisar honom och tackar honom för allt gott vi har gjort. Men samtidigt se till våra medmänniskor som har det svårt. Vi ska väl göra båda två. Och det vill jag prata om idag. Och jag vill att vi tar oss till Moseboken. Om du har en bibel, så häng med mig till första Moseboken, kapitel 4. Och där ska vi läsa om Kain och Abel. De två första bröderna, medmänniskorna till varandra. Och vi läser från vers 3. Efter en tid hände sig att Kain bar fram en offergåva åt Herren av markens gröda. Även Abel bar fram sin gåva av det förstfödda i sin jord, av djurets fett. Och Herren såg till Abel och hans offer, men till Kain och hans offer såg han inte. Då blev Kain mycket vred och hans blick blev mörk. Innan det här liksom hemska händer, jag är alldeles strax här i nästa vers som vi ska läsa, så har båda de här två bröderna, Adam och Evas barn, de har burit fram varsitt offer. Och Kain, han bär fram ett offer från markens gröda, står det. Alltså, jag vet inte, vad skulle vi kunna tänka oss att det är? Han har odlat vete. Han har odlat saker och så bär han fram det som offer till Gud.
Abel, han gör ett annat slags offer. Han bär fram fett från djur. Han dödar ett får eller någonting och så offrar han det till Gud. Och så står det att Herren såg till Abel och hans offer, men inte till Kains offer. Och då måste man ju ställa sig frågan, varför då? Vad var det med Abels offer som var så mycket bättre? Är det någon som vet? Är det att Gud gillar liksom, om du fick välja ett offer med grödor, med vete, med kanske lite blommor, med något sånt där, jag vet inte. Eller ett slafsigt köttoffer med fett och blod och liksom kött. Vilket skulle du ta emot? Kött. Ja, jag vet inte. Är det det som är grejen? Det här förebådar en försoningsoffret på Dolgata. Ja. Ja, det finns ju en bit i det. Mm. Så är det säkert att det förebådar försoningsoffret på Dolgata. Men det är någonting här, alltså det är svårt att se i texten i sig självt vad som är skillnaden. Men vi ser i Hebreerbrevet. Där står det. Vad svarar det? Och det står att Abel bar fram sitt offer i tro. Och så uppenbarligen gjorde Kain inte det. Och man kan bära fram sitt offer, sin lovsång, sitt kristna liv, bara som en religiös ritual. Man kan gå till kyrkan, man kan ta på sig kavajen, man kan ta på sig finkläderna, man kan dricka sitt kaffe, man kan vara här i kyrkan, men det är bara religiösa riter. Det är bara religion, död religion. Det kan vara så. Man kan leva så. Man kan leva ett liv och säga att jag är kristen. Men sen så, i ditt liv så syns det ingenting av din tro. Det är att leva i religion. Att bara utföra religiösa saker som man ska göra för att få kalla sig kristen. Det är inte att leva i tro. Så Abel, han bar fram sin gåva till Gud i tro. Den kanske inte var lika fin, den kanske inte var lika bra, och så vidare. Men den var i tro. Och här har vi någonting viktigt att lära oss. Det är det första jag vill att vi ska lära oss. Att leva i tro. Det spelar inte så stor roll om du kan sjunga så rent och fint som Alarmförväckelse gör. Det är inte det viktiga. Det är jättebra om vi kan sjunga fint och lovprisa Herren med våra gåvor och talanger. Absolut. Men Gud ser till hjärtat. Han ser att vi kommer till Gud, och jag till exempel, jag som inte kan sjunga, jag sjunger ändå. För att jag vill verkligen lovsjunga Gud från mitt hjärta. Jag kanske inte sjunger så högt så att ingen ska besväras. Men att lovsjunga Herren och att lovprisa honom, att ge honom vårt offer, det är någonting som måste komma från hjärtat och inte vara tomma religiösa ritualer. Och det ser Gud nämligen. Och han tar emot. Men Kain blev vred, står det. Och vi läser nästa vers. Och Herren sa till Kain: varför är du vred? Och varför är din blick så mörk? Är det inte så att om du gör det som är gott så ser du frimodigt upp? Men om du inte gör det som är gott, då lurar synden vid dörren. Den har begär till dig, men du ska råda över den. Gud ser vad som är på gång. Gud inser att Kain har någonting mörkt över sig. Synden lurar vid dörren. Så han varnar Kain. Stopp, liksom. Här tror jag du och jag förmodligen känner igen oss. Visst har vi någon gång det har hänt i våra liv att vi har
att synden har legat nära, så att säga. Vi känner på oss att jag är inte på rätt väg just nu. Jag är på väg att göra saker som jag tror kan bli tokigt. Och någon god vän kanske kommer till dig. Någon som du litar på. En andlig förebild eller en förälder eller en församlingsmedlem. Någon kommer till dig. Ja, men hur är det med dig egentligen? Som bryr sig om dig. Fråga liksom, jag ser att det är något liksom. För det första, tänk att få vara en sån människa till någon annan. Att våga gå till någon när man ser att du är på väg bort. Du kommer inte lika ofta till kyrkan. Jag ser att du har börjat umgås med fel människor. Jag ser att du har börjat svära eller du har börjat röka. Eller någonting har hänt i ditt liv. Att visa den där omsorgen som Gud gör över Kain. Liksom. Kain, jag ser att det är något. Liksom. Att varna eller på ett kärleksfullt sätt varna. Och visa omsorg. Att jag bryr mig faktiskt om dig. Jag bryr mig om hur det går för dig. Jag bryr mig om att du gör saker med ditt liv. Jag vill inte skälla ut dig. Jag vill inte fördöma dig. Men jag bryr mig om dig. Det har vi människor faktiskt ett ansvar att göra. Med varandra. När vi ser att våran broder är på väg att gå bort sig. Då har du ett ansvar att bry dig. Det här visar Gud oss. Sen kanske man inte alltid lyckas med det. Man kanske inte är perfekt. Man kanske inte vågar säga varje gång. Men tillsammans som församling så har vi ändå ett gemensamt ansvar att försöka hjälpa varandra. Då kommer vi till nyckelversen här då. Kain talade med sin bror Abel. Och medan de var ute på marken överföll Kain sin bror och dödade honom. Och Herren sa till Kain, var är din bror Abel? Han svarade, jag vet inte. Ska jag hålla reda på min bror? Ja, här gör då det Kain det som hade börjat gro i hans hjärta. Han hade börjat känna att han ville göra något dumt. Gud varnade honom, men han lyssnade inte på varningen. Och det som började i hjärtat fullbordades i en synd. Han slog ihjäl sin broder. Och Gud kommer till Kain och frågar liksom, var är Abel? Och det är inte så att Gud inte visste vart Abel var. Eller? Tror ni det? Att Gud liksom inte, han hade missat vad som hade hänt, så han frågade, vart är Abel? Jag hittade Abel. Nej. Gud visste vad som hade hänt. Varför frågar Gud Kain, vart är Abel? Är det någon som vet? Vad sa du? Ja, han gav honom chansen att vara ärlig. Han gav honom chansen att omvända sig. Att bekänna sin synd. Du vet, du blir inte fri från din synd förrän du bekänner den. Du kommer att vara fast i den tills du bekänner den och får förlåtelse för den. Gud ger Kain en chans. Var är din broder? Berätta för mig vad som har hänt. Jag vet vad som har hänt. Och du vet vad som har hänt. Så låt oss reda ut det här liksom. Har du obekänd synd i ditt liv? Leta upp någon som du har förtroende för och dela det med. Och säg liksom, och bekänn och berätta. Jag har gjort de här sakerna och jag vill bli fri. Den här dagen handlar också om befrielse. Att få bli fri från sina synder. Jag tror vi alla bär på saker vi har gjort som vi ångrar. Låt det få komma ut. Och låt det få bli fri från det. I alla fall. Kain. Han tar inte det här tillfället. Utan han skyller ifrån sig. Ska jag hålla reda på min bror? Är det någon som vet svara på den frågan? Ska Kain hålla reda på sin bror? Ja. Ja. Det ska du, Kain. Du ska hålla reda på din bror.
Du ska hålla reda på din medmänniska. Vi människor har ett ansvar för varandra. Gud skapade inte bara människan. Han skapade också medmänniskan. Du och jag är både och liksom. Vi har skapats till Guds avbild, men vi har också skapats till att vara varandras medmänniskor. Och vi har ett ansvar att ta hand om varandra. Det ingår i konceptet att vara människa. Att ta hand om varandra. Och där i grundtexten på hebreiskan, så där det står hålla reda på, där står det på hebreiska då shamar. Och det är ett fantastiskt ord som jag har fastnat för. Det betyder typ att ta hand om, att hålla reda på, att ta vara på, att hjälpa. Och det används i Bibeln på flera ställen. Adam och Eva, de får i ansvar att ta hand om Edens lustgård. Jakob, han säger till Gud att om du blir min shamar, då ska jag följa dig liksom. Alltså om du, Gud, lovar vara den som tar hand om mig, då ska jag följa dig. Och vi ser det ordet många gånger liksom. Abraham, Gud säger till Abraham att du ska hålla och ta tillvara på förbundet. Och gång på gång så liksom, ja, vi har ett ansvar att ta hand om varandra. Att hålla reda på varandra. Det gjorde inte Kain med sin broder. Men Herren sa till honom efteråt, när de har liksom, nu ska liksom Kain så att säga få sitt straff. Då skickar han iväg honom. Men Herren sa till honom, Kain ska bli hämnad 7 gånger om, vem som än dödar honom. Och Herren satte ett tecken på Kain så att ingen som mötte honom skulle döda honom. Så gick Kain bort från Herrens ansikte och bosatte sig i landet Nod, öster om Eden. Och jag ska inte fastna för mycket i Kain just nu, men jag vill bara konstatera det. Att trots att Kain hade gjort en riktigt grov synd, han hade dödat sin broder. Och trots att Gud såklart var arg och besviken på Kain, så lovade faktiskt Gud att ha omsorg om Kain. Det är någonting med det där. Det är faktiskt, det säger någonting om Gud och hans liksom omsorg om oss. Även om du har gjort bort dig, även om du har syndat, så finns det möjlighet att få Guds förlåtelse och att få Guds omsorg. Så Gud lovar till och med att Kain ska vara beskyddad av Gud. Trots vad han hade gjort. Så det vill jag att vi verkligen ska komma ihåg. Nu hoppar jag över till nästa del av min predikan. Och där vill jag komma in i Matteus 25. Så om du bläddrar i Bibeln så bläddra fram liksom Bibeln. Matteus 25. Och här håller Jesus ett tal och predikar och har sig. Och så börjar han plötsligt prata om får och getter. Och jag tänkte att jag skulle säga några ord om det. Vi läser från vers 31. När människosonen kommer i sin härlighet och alla änglar med honom, då ska han sätta sig på sin härlighetstron och alla folk ska samlas inför honom. Och han ska skilja dem från varandra som herden skiljer fåren från getterna. Och han ska ställa fåren på sin högra sida och getterna på den vänstra. Då ska kungen säga till dem som står på hans högra sida: kom, ni min fars välsignade, och ta emot det rike som stått berett för er sedan världens skapelse. För jag var hungrig och ni gav mig att äta. Jag var törstig och ni gav mig att dricka. Jag var främling och ni tog emot mig. Jag var naken och ni klädde mig. Jag var sjuk och ni besökte mig. Jag var i fängelse och ni kom till mig. Då ska de rättfärdiga svara honom: Herre, när såg vi dig hungrig och gav dig att äta? Eller törstig och gav dig att dricka?
Och när såg vi dig som främling och tog emot dig? Eller naken och klädde dig? Och när såg vi dig sjuk eller i fängelse och kom till dig? Då ska kungen svara dem: jag säger er sanningen. Allt vad ni har gjort för en av dessa mina minsta bröder, det har ni gjort för mig. Det här är en sån här fantastisk text där Jesus pratar om att vi måste och har ett ansvar att hjälpa varandra. Det här med får och getter vill jag reda ut först. Det var så här på den här tiden, på Jesu tid. Om en herde hade både får och getter, då kunde han släppa ut dem på ängen och så fick de beta och ha sig. Men när det började bli kallt, får, de klarar sig liksom i kyla. De har så mycket ull så att de håller värmen. Men getterna, de börjar frysa. Så fåren måste samla ihop getterna, eller liksom skilja på dem. Fåren, de kan klara sig själva, men getterna, de måste hålla värmen tillsammans. Så man föser ihop dem och så får de stå och värma varandra liksom. Om de nu är ute. Så det här var en bild som, alltså en riktig bild från herdelivet. Men i alla fall, då säger Jesus att ni som har hjälpt på det här sättet, mina bröder, det är ni som ska få komma till himlen. Här är Jesus ganska så speciell. Här säger han inte att det är egentligen att det är tron på Jesus som leder oss till frälsning. Det vet vi att det är. Utan vad säger han här? Här säger han att ni som har hjälpt liksom människor, det är ni som får komma till min fader. Jag vill att vi ska låta det smälta in ordentligt. Vad han säger här. Att hjälpa människor i nöd, det är alltså en av de viktigaste sakerna i det kristna livet. Det är så viktigt för Jesus att det är förknippat med att få komma till himlen. Alltså det är inte så att man måste liksom göra en massa saker för att få bli frälst. Eller vi måste hjälpa alla de här människorna för att vi ska få komma till himlen. Det är inte därför. Det är inte så. Utan det är tvärtom. Om du tillhör Jesus, då kommer du att vilja hjälpa människor. Då kommer det vara en frukt av din tro. Är ni med på vad jag tänker om? Det är inte för att få komma till himlen som du ska hjälpa människor. Utan det är för att du är redan tillhör himlen. Då finns det i ditt liv att du vill hjälpa människor. Och så säger Jesus att, eller lärjungarna, de ifrågasätter det. Vadå liksom? När har vi gjort det? När har vi hjälpt dig? Eller liksom, hur menar du? Och Jesus menar att när ni har hjälpt mina minsta bröder på de här sätten, då har vi hjälpt Jesus. Så det är viktigt i våran tro att hjälpa varandra. Och vi ska läsa här från Galaterbrevet 6 och 10. Låt oss därför göra gott mot alla medan vi har tillfälle, och särskilt mot dem som tillhör trons familj. Vi har ett ansvar att hjälpa varandra. Nu är inte vi en församling här, för vi har många gäster från Stockholm och Enköping, hörde vi ju. Men vi är troende, vi är syskon, eller hur? Vi är bröder och systrar. Vi har ett ansvar att hjälpa varandra. Om vi ska vara en församling, om vi ska vara Guds barn, då får vi inte gå förbi varandra när vi har svårt i livet. Om någon av oss mår dåligt, då har vi andra ett ansvar att hjälpa. Visst, vi kan hjälpa alla svårare. Visst, vi ska visa gott eller kärlek mot alla människor på hela jorden. Men det förstår vi att det går ju inte liksom. Men i synnerhet, de som är i våran gemenskap. Vi har ett ansvar att hjälpa varandra. Hur kan man hjälpa dem?
Det är olika. Vi har alla olika problem. Det kanske är att någon har bekymmer med Migrationsverket. Du behöver hjälpa dem med en överklagan. Det kanske är att någon har problem med ekonomi. Du kanske kan hjälpa din bror eller syster med lite pengar. Det kanske är att någon har svårt att komma till kyrkan. Men du kanske har en bil. Och du kan hjälpa till att skjutsa. Det kanske är att någon är ensam. Och du kan ta med dem till en hemgrupp eller en gemenskap. Det här är lika viktiga saker i vår kristna tro som lovsång och att prisa Jesus. Jag kommer ihåg när jag var... Jag bodde i Stockholm för 20 år sedan och jobbade som väktare. Jag jobbade som väktare på Stockholms centrala gator på nattetid. Så ni kan föreställa er alla saker man fick se. Och jag kommer ihåg hur jag... man fångade tjuvar, man hittade hemlösa som låg och sov och man... tog knarkare och allt vad det kunde vara liksom. Så där höll man på nätterna. Och jag kände, visst det är spännande och sådär. Men någonting i mig liksom bara... Jag vet inte om det här är det jag vill göra med livet liksom. Och så jobbade man så här, man jobbade 4 nätter i rad. Och så fick man vara ledig 4 nätter då. Och så jobbade man på sådär liksom. Och på de nätterna jag var ledig, då brukade jag jobba som volontär på min kyrkas härberge. Så då var jag på härberget och tog hand om hemlösa som inte hade någonstans att sova. Jag tvättade deras kläder, jag gav dem mat och jag kommer ihåg hur jag vid ett tillfälle fick uppgift att städa en toalett in i ett av rummen. Den var så skitig och så nerskitad liksom att någon måste göra rent det där. Och det fick jag göra då. Och jag kommer ihåg när jag satt där på knä över den där toaletten och skrubba och hade mig och försökte göra rent. Och tänkte liksom, nu är jag på världsligt sett världens lägsta punkt. Det går inte att komma längre ner på skalan. Jag tvättade en toalett som en missbrukare har förstört liksom. Är ni med? Det går inte att komma längre. Men jag kommer ihåg hur jag, när jag var och skrubbade där på den här toaletten, hur jag kände mig så lycklig på insidan. Jag har sällan känt en sån salighet som det var att få hjälpa en människa på det här sättet. Och det gjorde att jag kunde inte jobba kvar längre som väktare, för det kändes bara så meningslöst. Jag ville göra något annat med livet. Att få hjälpa människor. Det är liksom frukten av våran tro. Att prisa Jesus, att bekänna att han är Herre, det är också en del av våran tro. Men det är inte bara det. Utan våran tro måste också visa sig i handling. I att vi älskar varandra och att vi är varandras medmänniskor och bröder. Avslutningsvis så vill jag bara läsa ett ordspråk här från ordspråksboken. Höj din röst för den stumme, till försvar för alla som sviktar. Höj din röst och döm rättfärdigt. Försvara de fattiga och svaga. Det här är en uppmaning till kungen av Israel, står det i det här ordspråket. Alltså, att höja sin röst för dem som har det svårt och att hjälpa människor som har det svårt, det är inte bara någonting som aktivister ska göra. Eller vissa särskilt utvalda personer. Det skulle ledaren för Israel göra. Och det ska du och jag också göra. Om det är någon som har svårt och kämpar mot myndigheter eller blir orättvist behandlad eller vad det nu kan vara. Då ska du och jag ta oss an den människans problem och bli dens medmänniska. Och säga, jag ska hjälpa dig. Det är för tungt för dig att göra det här ensam. Så jag kommer göra det tillsammans med dig. Jag vet inte hur jag ska göra heller riktigt, men jag lovar att jag ska hjälpa dig. Det kan betyda hopp eller förtvivlan för den människan att få höra det. Att man får hopp.
att någon hjälper mig liksom. Så det får bli min sista uppmaning till dig. Jag ska be en bön här nu. Och så ska vi om en liten stund få möjlighet att få vittna. Men jag ska be en bön att det här budskapet får landa i våra hjärtan. Att vi får känna liksom att ja, vi vill lovprisa Herren. Vi vill bekänna våran tro. Vi vill sjunga i glädje att Gud, Jesus är vår Herre. Gud är vår konung. Och vi vill också att vårt liv ska handla om att hjälpa människor som har det svårt. Att om Gud har gett dig en fördelaktig plats i livet, att han har gett dig välsignelse, använd då den välsignelsen för att hjälpa din broder som är i nöd. Ska jag hålla reda på min bror? Ja, det ska du. Det är budskapet från den här predikan. Nu ber vi. Jesus, jag vill tacka dig för att du utmanar oss idag. Du utmanar oss att ta våran tro på allvar. Och att låta den få bära frukt i våra medmänniskors liv. Du utmanar oss, Jesus. Du lägger säkert någon människa på vårt hjärta just nu som vi känner, som kanske har en svår situation. Och du säger till vårt hjärta, vad var den människans medmänniska? Sträck ut din hand till den personen. Fråga om du kan hjälpa till. Fråga hur det är. Erbjud att få hjälpa. Att visa omsorg om varandra. Tack för att du utmanar oss att vara varandras medmänniskor. Att inte gå förbi varandra. Utan att finnas för varandra. Hjälpa varandra. Ta hand om varandra, Jesus. Jag ber att det budskapet ska få landa i våra hjärtan. Och få leda till frukt i andra människors liv. I Jesu namn. Amen. Amen. Halleluja.